Redan i Kemi 1 fick du lära dig lite grann om buffertars egenskaper. Om du redan har sett min videogenomgång om vad som händer när man titrerar en svag syra med en stark bas, så vet du också att det bildas en buffert omkring pH vid halvtiterpunkten. Nu ska vi ta och titta lite närmare på kemin i en buffert, så att du kan förstå varför en buffert funkar som den gör, och räkna lite på det också! Först bara, en kort repetition av vad en buffert är för något. Här har jag en bild på en buffert mellan två tågvagnar. Bufferten funkar som stötdämpare, och det är precis också vad en kemisk buffert är. En slags stötdämpare som gör att pH inte påverkas så mycket när man tillsätter lite syra eller bas. Från Kemi 1 kommer du då förhoppningsvis ihåg det här. En buffert, det är en lösning där pH inte förändras vid tillsats av måttliga mängder syra eller bas. Man kan tillverka en buffert genom att blanda en svag syra med dess motsvarande salt, och några exempel på naturliga buffertar, det är blod och sjövatten. En klassisk buffert som man ofta använder på labbet får man om man blandar etiksyra, alltså HAC, med dess motsvarande salt, det vill säga natriumacetat. I natriumacetaten är natriumjonerna åskådarjoner, så det är bara acetatjonerna, AC-, som är intressanta här egentligen. För att förklara hur en buffert funkar kan vi använda oss av Le Chateliers princip. Vi ska kolla på vad som händer med en HAC-AC-buffert när man tillsätter lite syra eller bas. För att göra det ska vi ta och rita upp ett litet diagram här, med koncentrationen på y-axeln, och så sätter vi in HAC som står i jämvikt med H+, och AC här på x-axeln. Men vänta lite med att rita av det här, för först blir det några animeringar som jag ska visa. I alla fall, några staplar får visa den ungefärliga koncentrationen av ämnena. I en buffert är det typiskt så här att vi har ganska höga koncentrationer av syran och basen, och lägre koncentration av vätejoner. Vad händer då, om man tillsätter lite syra? Ja, syran, det är i det här fallet vätejoner, så jag ökar på stapeln med vätejoner här. Men vad händer då med den här jämvikten? Jo, Enligt Le Chateliers princip, så vet vi ju att när vi rubbar en jämvikt, så sker det en reaktion som motverkar rubbningen. Alltså, det vi fyller på i den ena änden, det rinner så att säga ut i den andra. Det betyder att den här jämvikten nu går åt vänster. Och när jämvikten går åt vänster, då sjunker koncentrationerna H+, och Ac–, samtidigt som koncentrationen HAC stiger. Och när systemet återigen når jämvikt, då har koncentrationen H+, sjunkit så mycket så att den är i princip lika hög igen som den var från början. Vi tar och ritar in lite pilar som visar hur koncentrationen har förändrats också, och så är den här bilden klar för dig att rita av. Nu gör jag en bild till där jag ska visa vad som händer vid tillsats av en bas. Vänta du med att rita av det här tills jag säger till igen. Vi sätter precis som innan koncentrationen på y-axeln, och så har vi jämvikten HAC står i jämvikt med H+, plus AC- på x-axeln, med lite staplar som får visa koncentrationerna av de olika ämnena. Om jag tillsätter en bas, i det här fallet hydroxidjoner, alltså OH-, så kommer de att reagera med vätejonerna och bilda vatten. Det betyder alltså att koncentrationen H+, kommer att minska – så här. Vad händer då med jämvikten? Ja, återigen resonerar vi enligt Le Chateliers princip, och konstaterar att nu kommer reaktionen att gå åt höger. Det innebär att koncentrationerna H+, och minus kommer att öka, samtidigt som koncentrationen HAC minskar. När systemet har nått jämvikt igen, är vätionkoncentrationen återigen ungefär lika hög som den var från början. Vi ritar in lite pilar för att visa hur koncentrationerna förändras, och så är den här bilden klar för dig att rita av också! Eftersom du redan har fått lära dig hur man utför beräkningar på jämviktsreaktioner, kan vi roa oss med att beräkna pH i en buffertlösning. Vi säger så här att vi löser 0,10 mol etiksyra och 0,10 mol natriumacetat i vatten och späder upp till 1,0 kubikdecimeter. 3 syrakonstant syra konstant, Ka, är lika med 1,8 · minus 5 molar. Vad blir lösningens pH? När vi nu ska lösa den här uppgiften, så är det viktiga här att inse att vi har en lösning med etiksyra, HAC, och acetatjoner AC Natriumjonerna är bara joner. Därför kommer den här jämvikten att ställa in sig. HAC står i jämvikt med H+, plus Ac. Nu ska vi ta och ställa upp en tabell, där vi för in koncentrationerna HAC, H och Ac i tabellhuvudet. I raden under här skriver vi in hur stora de var från början, alltså före protolys. Innan det har skett någon protolys är ju koncentrationen vätejoner noll, medan koncentrationerna HAC och Ac- i det här fallet var 0,10 molar, alltså 0,10 mol per kubikdecimeter. I raden under här ska vi strax skriva in förändringen och koncentrationerna vid jämvikt. För att beräkna lösningens pH behöver vi veta hur stor koncentrationen vätejoner är. Men det är det vi inte vet, så vi skriver att förändringen här är ”plus x”. Det betyder att även koncentrationen acetatjoner ökar med x under protolysen, vilket vi skriver in här. Eftersom substansmängdsförhållandena i reaktionen är 1 till 1 till -1, 1 kan vi även skriva in att koncentrationen HAC minskar med x här. Vi får då att koncentrationen 1x4 vid jämvikt blir 0,10–x. minus Koncentrationen vätejoner vid jämvikt blir x och koncentrationen acetatjoner blir 0,10 plus x. Nu har vi allt vi behöver för att beräkna vätejonkoncentrationen. Vi ställer upp uttrycket för syrakonstanten och får att Ka är lika med koncentrationen H gånger koncentrationen Ac delat med koncentrationen Hac. Det innebär att koncentrationen H+, är lika med Ka gånger koncentrationen Hac genom koncentrationen Ac-. Vi sätter in koncentrationen vid jämvikt och får så här att x är lika med 1,8 · 5 gånger 0,10–x genom 0,10+. plus x. Nu kan jag gissa att eftersom vi multiplicerar det här med 1,8 · 10 5 så kommer x att vara ett mycket litet tal. Troligtvis är x så litet att det inte spelar någon roll bredvid 0,10 här i täljaren, och inte heller i nämnaren. Jag skriver därför att x är ungefär lika med 1,8 · 10−5 gånger 0,10 ,10 delat med 0,10, vilket är lika med 1,8 · 10-5. Så ja, eftersom x är mycket mindre än 0,10, så var det i det här fallet okej okay att försumma x bredvid 0,10. Nu vet jag alltså att koncentrationen vätejoner är lika med x molar, vilket är ungefär lika med 1,8 · 5. Jag får då att pH är lika med minus 10 logaritmen för vätejumkoncentrationen, vilket är lika med minus 10 logaritmen av 1,8 · 5, är lika med 4,74472749 eller ungefär lika med 4,74. Det här leder oss fram till något som kallas för buffertformen, och som man kan använda för att beräkna pH i en buffert. För en buffert där en svag syra blandats med sin korresponderande bas gäller att koncentrationen vätejoner är lika med syrakonstanten Ka gånger totalkoncentrationen syra dividerat med totalkoncentrationen bas. Om vi logaritmerar allt det där, kan vi göra om buffertformeln så att vi beräknar pH direkt. pH blir då lika med pKa minus 10 logaritmen för totalkoncentrationen syra genom totalkoncentrationen bas. Vi tar här sist ett räkneexempel på det med. I det här exemplet blandar vi 20,0 ml 0,100 molar etiksyra med 30,0 ml 0,100 molar natriumacetat. Ka för etiksyra är precis som innan 1,8 · typet minus 5 molar. Men vad blir den nya lösningens pH? Vi använder oss av den här varianten av buffertformeln, där vi kan beräkna pH direkt till pKa – 10-logaritmen för totalkoncentrationen syra delat med totalkoncentrationen bas. pKa, det är ju lika med minus 10-logaritmen för K, det vill säga minus 10-logaritmen för 1,8 · gånger typet minus 5. Men vi behöver beräkna C-syra och C-bas, det vill säga totalkoncentrationen etiksyra och natriumacetat, innan vi kan beräkna lösningens pH. Eftersom vi har spätt etiksyran med natriumacetatlösning, och vice versa, använder vi oss av spädningsformeln C1V1 är lika med C2V2. Vi får då att koncentrationen etiksyra efter spädning är lika med koncentrationen etiksyra före spädning gånger volymen innan spädning genom volymen efter spädning. Det blir 0100 molar gånger 20,0ml genom 20 plus 30 ml, vilket är lika med 0,0400 molar. På samma sätt blir koncentrationen natriumacetat efter spädning lika med koncentrationen natriumacetat före spädning gånger volymen före spädning genom volymen efter spädning, alltså 0,100 molar gånger 30,0 ml genom 20 plus 30 ml, vilket blir lika med 0,0600 molar. Nu är det bara att stoppa in de värdena i uttrycket för pH, och då får vi att det är lika med minus 10 logaritmen för 1,8 · 10 min5 minus 10 logaritmen för 0,0400 genom 0,0600. Och kolla det här på din egen miniräknare också, så att du också får det till 4,92081875, vilket är ungefär lika med 4,92. Så pH i den här lösningen blir alltså ungefär lika med 4,92.